Vi pratar med Karin Lindelöf på Uppsala universitet som planerar en studie kring kvinnliga äventyrare. Jag skulle vilja fråga dig, vad skulle du särskilt vilja lyfta fram angående det här kommande projektet? Jag tycker att det ska bli intressant att se på vilket sätt de här äventyrarna som är kvinnor bryter och utmanar olika könsnormer och flyttar gränser för vad kvinnor och män förväntas kunna göra och utmana sig själva i relation till naturen och de könsnormer som vi har i vårt samhälle idag. Hur kan din forskning bidra till friluftslivets utveckling i Sverige? Jag tänker att den kan sätta fokus på en del genusrelaterade frågor och kanske bidra till att vi får syn på hur friluftslivet och äventyrsidrottande är format utifrån de här könsmönstren. Så kanske kan det bidra till ett mer jämställd syn på friluftsliv och äventyrande i Sverige.